Hej och välkomna tillbaka till andra halvlek av Kanal Glenn Radio. Etermedieprojektet som kommer få hela stan att skaka om ett tag. Nu är vi här med Genrich och Disco, två stycken rutinerade bara benskribenter, och jag heter själv Frankie. Vad tror ni egentligen om den här guys derbyt och AIK-matchen som följer därpå? Vi inledde lite med det. Ja, vi var inne lite på AIK-matchen förut, och jag har en liten särskild rädsla inför den matchen, och det är en väldigt oroväckande tendens som jag har sett i upplagan av Blåvitt några år tillbaka. Vi har svårt för AIK. Ja, varför är det så då? Vad tror du om det? Jag vet inte, men jag tycker jag ser den här tendensen överallt. Alltså, vi har inte gjort en bra match på AIK på väldigt, väldigt länge. Vi har inte gjort en helgjuten insats mot det. Jag tror vi får gå tillbaka till 2001-2002 för att hitta något sånt. Och jag förstår inte riktigt varför det ska vara så. Det ska vara en laddning för spelarna. Jag blev uppriktigt sagt... Jag blev lite sned när Pontus Wernbloom svarade att vilken arena vill du inte spela på? Frågan om GPTV, och då säger han att jag vill inte spela på Råsunda. Alltså, det ska ju inte vara det naturliga svaret, utan det naturliga svaret ska vara att jävlar vad vi vill åka till Råsunda och spö. Men beror det på det här som vi har pratat om nu den här senaste dygnet, det här AIKs huligankatastroffans, eller vad man ska kalla dem? Folk ösar in grejer på plan, folk attackerar spelarna, matcher avbryts, till och med Hammarby liksom fick matchen avbruten. Alltså, blir de så påverkade av det här? Nej, uppenbarligen så någonting måste det ju påverka, eftersom han gör det här uttalandet när han hänvisar till det, som jag uppfattar i alla fall. Ja. Det är ju jag tycker själv väldigt, väldigt illa om matcherna mot AIK just på grund av den här stämningen. Det finns bara en match om året där det kan hända att det liksom går ut och som hände 2006 där deras uppmanat i krig mer eller mindre, precis, liksom, totalt undantagstillstånd liksom. Och jag tycker alltså, oavsett hur svårt man har för Svenska fotbollsförbundet och hur mycket man än håller med om att det nya lagförslaget är åt helvete, så finns det gränser som passeras år efter år efter år i den här AIK-matchen. Men ska man låta AIK spela utan publik? Straffar dem på något sätt riktigt liksom? Alltså, det verkar ju inte gå hem och straffa dem ekonomiskt, och deras klubbledning och spelare och så vidare, de uppmanar ju till det här, de tycker det är bra liksom. Dooley Johnson har ju varit ute och snackat igen, och Bojan har också varit ute och snackat liksom. Så straffa AIK för Dooley Johnson genom att låta dem spela låta honom spela, det är straff nog liksom. Ja, nu är jag. Han är en bra fotbollsspelare också. Kan man ju påstå om man är AIK-are, så vi ser. Jag är faktiskt lite diplomat där. Nej, men alltså, det är svårt. Nu känns det som att vi sitter och hausar AIK också. Men jag tycker att det är faktum om man tittar tillbaka. Av någon anledning så har IFK Göteborg svårt för AIK. Jag hoppas att vi bryter den trenden. Och nu, om det nu är liksom stämningen runt som påverkar, så borde ju nu vara ett ypperligt tillfälle när AIK uttalat har sagt att vi bojkottar den här matchen. Ja, precis. Och AIK kan få lite krisstämpel också av att förlora mot oss, och det är dubbel anledning att trycka dit dem. Ja, AIK, vad är det? De har gjort 2 spelmål på 14 timmar eller något sånt. Ja, det är ju inte imponerande någonstans. Men hur som helst, AIK blir intressant att se, men nu har vi en liten lista som vi vill säga att Disco ska gå igenom. Vad är det för lista du har idag? Ja, jo, det är ju nämligen så här att jag har noterat en trend här. Jag är en mycket trendkänslig bloggare. Och vi har pratat mycket om laddningen här, men titta på vad det är vi sitter och snackar om. Alltså, guys öppnar någon sorts jourhavande kamrat och ska försöka trösta oss. AIK-fansen vill inte ens komma hit. De stannar hemma och dricker te. Och mästerhetsaren himself, Frankie Hankins, hoppar av hetsbloggen nummer 1 bara BM för att sitta i något fikarum, och jag vet inte vad det är han håller på med. Så därför, den här tendensen till ära då, så har jag gjort den minst hetsiga listan i Bara Bens historia, nämligen saker jag gillar med Gais och AIK. Ja, vad är det för saker du gillar nu då? Det är en liten kombilista här då. Nummer 1 är Gaisarnas, en viss attityd som Gaisarna har. Ja, Gais är nämligen som den lilla byn i Gallien, och Blåvitt är romarriket. Det är romarriket man kommer ihåg, men vi behöver La Resistance, vi behöver Gaisarna, de här 3000 man som springer runt och typ som franska partisaner i skogarna och skjuter lägervakter medan vi bara marscherar genom Paris och sätter eld på Provence. Men liksom. Gallerna brukar ju inte vinna. De har ju den här Obelix som har ramlat ner i grytan hela den här myten. Det är romarna man minns. Gallerna, de har sitt seriealbum liksom. Har du någonting du gillar med AIK, eller? Jajamän. Nummer
Punkt nummer två på listan, vad jag gillar med AIK, Mats Rubart. Nu ska jag förklara detta. De flesta fotbollsspelare är totalt omöjliga att förstå sig på. Jävla hurtbullar som har legat ute i spåren och nött sedan de var 5 år gamla. Mats Rubart däremot är en feströkande slacker med åt helvete för många poäng litteraturvetenskap som tackar nej till landslaget Sydamerikan turné för att han är för seg för att ta sig ur sängen, typ. Dessutom blir han en idiot. Att han är gravid. Dessutom blir han en idiot så fort han får sitt favoritlagströja på sig. Jag kan identifiera mig med det här. Jag förstår Mats Rubart. Jag är Mats Rubart. I mångt och mycket. Till utseendet med, ska jag säga, till radio. Pratar. Skäggig och långhårig. Nummer tre. Skivan på ren gaisiska. Jag har aldrig hört den. Däremot så har jag läst i CD-häftet och den inkluderar featuring M. Dollsten på ulukulele och sång. om man nu ställer upp, om man är spelare i en allsvensk trupp och ställer upp en skiva, citat, på ulukulele och sång, då är man så jävla galen som man förtjänar en plats på listan. Punkt nummer fyra, saker jag gillar med Gais AIK. Återigen en AIK-punkt, återigen en spelare, eller en före detta spelare. Nebo med näsan. Det är fakta att kedjerökande idrottsmän alltid är coolare än de andra. Det är därför Patrik Sjöberg alltid är coolare än Stefan Holm. Nebo med näsan var dessutom en skräpmatskäkande gangster-jugoslav som rökte Marlboro Red fullständigt sket i vad alla tränare sa. Och tyvärr, det måste sägas, gjorde snygga mål emellanåt. Och sålde säkert kokainet till Patrik Sjöberg också. Så att... ja, du, det säger jag ingenting om. Men allt jag vet är att Nebojša Novaković är enda gången någonsin som den här jävla AIK-attityden ens har varit i närheten av att vara lite, lite häftig. Och den femte punkten, fem saker som jag tycker om med Gais AIK, den minst hetsiga listan i Baromens historia. Den femte punkten är att på 70 år så har de här två klubbarna tagit lika många guld tillsammans som Blåvitt gjorde under 90-talet. Det är fan, den femte punkten kan jag till och med skriva. Det kan vi skriva. Ja, det är faktiskt en liten applåd på den. Det var den minst hetsiga listan i bara Baromens historia. Ja, jag skulle ändå vilja säga att det låg en del underliggande hets där trots allt. Ja, men om vi för en gångs skull skulle göra så att vi vänder mikrofonen och så får ni ställa frågorna till mig. Så undrar jag vad ni egentligen vill dra fram ur en sån här gammal bloggmagnat som en själv. Just det, det är dags för segmentet Fråga Frankie där vi ställer den första frågan, Genrich, det tror jag att du kan skriva under på. Det här med avhoppet, förklara dig. Jag tänker inte förklara mig, jag tänker inte gå någon till mötes. Jag tycker att det har blivit mer än löjligt med alla de här Hankins tillbaka, Frankie tillbaka på våra ben. Det finns 60-70 andra skribenter, de har tagit över, nu får det vara nog. Jag vill inte se mer. Att bloggen har blivit ett monster. Jag kan säga så här, alla som läst den texten får gärna ta och försöka härleda vad jag menar och var den texten kommer ifrån istället för att hålla på och fråga mig. Jag tänker inte motivera ett skit, jag hoppar av, så lätt är det. Och det är den dimhöljda lilla svaret får ni helt enkelt acceptera att det är så det ligger till. Fråga nummer två, straight out of kommentarssektionerna på bara ben. Are you now or have you ever been a member of the Communist Party? Det är också en skön grej. Jag kan säga som Håkan Mill en gång sa i en intervju i Aftonbladet om hans politiska hemvist. Det brukar jämt pratas av Roger Gustafsson och Håkan Mill hit och dit. Visst, jag är socialist, men jag tycker likförbannat att vi har för höga skatter i det här landet, så att det kan vi lämna det här också. Och mina politiska sympatier, de tycker inte jag är intressanta. Det är, alla människor uttrycker sina egna åsikter och då politik är allting och sport är allting och det flyter samman med det. Det är bara att kolla i Italien, vet du. Det är, där vet de hur man jobbar, så fråga Berra och Skåne, vet du. Han är tillbaka i matchen nu. Så det, jag lämnar även den i en viss dimma. Jag tycker att det är oerhört misslyckat segment hittills. Fan, tanken var att vi skulle ställa dig mot väggen. Ja, ah, men det vet du, det är alltså intervjua journalister, vi blir jävligt nervösa då. Det funkar inte, alltså jag skruvar mig i stolen här och så vidare. Hur som helst, efter att ni har tjötat på mig ett tag här nu, så får jag helt enkelt säga att det var en av de mest idiotiska frågorna jag hört hela mitt liv. Och så får vi helt enkelt avrunda halvlek två och så går vi in på lite övertid med timeout och allt vad det heter här om en liten, liten stund.